Ja. Allt du behöver är en tablet. Sätter lite tejp på, valfri tejp. Nu har jag valt sporttejp för det var den jag hade. Så hoppas vi att det funkar. Så gör man bara att man tar en bild på Nej, ja. Jo. Ja. Ja, det gör man. Så då sätter man den på så som så. Oj då. Ja men det Jättebra. ser jättebra ut. Nu när vi öppnar här då. Ja, Så är det ju exakt så det är så det ser ut. Det var ju faktiskt väldigt bra. Ja. Vad behöver jag göra då? Ja men nu behöver jag inte... nej. Här. Nu behöver jag inte se längre. Så. Ja. Så var det. Och sen? Kan man gå härifrån? Gå bara your day. Och så